Välkommen till Carpet Ebay. Jag heter Jenny och skulle vilja ta med er på en resa till Senne och visa er kulturen och hur mattorna produceras. Senne, eller Sanandaj med modern stavning, är administrativt huvudort i den iranska provinsen Kurdistan. Staden ligger 400 km väster om Teheran och har inte långt till gränsen till Irak. Befolkningen uppgår till cirka 400 000, huvudsakligen med kurdiskt ursprung. Senne ligger i en bördig dal i Zagrosbergen. Här produceras ris, socker och bomull och här bereds hudar. Och här knyts mattor med högt anseende bland kännare. Den kurdiska livsstilen märks i gatubilden. Där syns män i vida dräkter med breda skärp runt midjan och kvinnor i färggranna kläder. De flesta kurdiska mattor som knyts i regionen är tunga och kompakta och har en viss nomadprägel. Dessa mattor föraktades förr av stadens digniteter och skickliga hantverkare kallades in för att knyta finare mattor med en varp av bomull. Traditionen har hållits vid liv under århundraden och mönstren har förblivit oförändrade. Det vanligaste mönstret är herati, antingen som medaljong eller övermönstrat, men även båte, det vill säga paisley-mönster förekommer. Ett annat mönster är stora röda rosor som fyller hela mattan. Tack vare att varp och inslag är tunna blir mattorna mycket täta. Den prickiga baksidan som för tankarna till ett sandpapper gör senne mattorna lätt att känna igen. Kelimer från senne är tunna, har detaljerade mönster och anses allmänt som de förnämsta i hela Iran. Luggen är av ull, ibland med silkesinslag, och varp och inslag är av bomull. Man använder den turkiska knuten. På vävstolen hänger nystan med garn i olika färger och framför sig har knytaren mönstret på pappskiva. Verktygen utgörs av en kniv med krok, en sax och en tung kam med vilken man slår samman väven. Knytaren tar en garnända, träder runt två varptrådar, drar åt och skär av det överflödiga. Tittar på mönstret, byter färg på garnet och fortsätter med nästa knut. När mattan är färdig skärs den ned från vävstolen. Därefter läggs den ut i solen för att torka. När det är klart är det dags att rulla ihop mattan och köra iväg den till basaren för att hitta en köpare. Varpen knyts ihop till en frans. Sen ska långsidorna langeteras, luggen trimmas och mattan tvättas ren från damm och sand. Senne mattor är tunna, täta och mycket slitstarka. Material och hantverket är av hög klass. Carpet Ebay hoppas att ni har haft glädje av resan till Senne. Välkommen åter!